Ja, vær ikke så øyne jeg bare bo for før jeg så vi kom an til her i landstidsen mot Liechtenstein har vi fått en øyne greien gå han sier og er en til store rundt mot Danmark Tyskvalde. Det her var mitt landa og ja, forskjellig. Ja, vi har en rikve. Men først, og jeg glemte hver jeg før, åttan ut det, minst til at dama videoene, eller likeene som de unge sier, øyla viktigt. Så släpper jag för att bruka pengar på att promovera det här svaret. Flera är flera som damer så gärna, eller utsändelse. Så kommer det fram till flera uppenbart som är skiljer det. Och ja, man vill inte ha damer än i allt som så, men man kan damer till att det brukar en 5-12 timmar och på kvart. Kvarja sending också vägna. Man kör samtidigt ötlen som blir sagt. Jag vill inte lite. Det är inga meningar. Så att, men visst det kunde dama det. Och jag känner några av det kunde ut i här som ägstnet delar det. Jag hade så stört ivskott så är det ju fantastiskt. Annars skulle jag det är förfärdliga få in i det. Till att konfirmationer är det. Och jag ska läsa det. Och då kommer sendingarna så tulla. Och det är inte tyster det helt. Som det blir över av andra som det är. Och vi saknar det. Landskapen i ja. Och vi väntar alltid till att luta sig vi här kvar damar till landsliga städerna och vad annat måtte vi är. Det kommer vi att köra lite alltid till. Men ja. ja. Så följer vi att ha en vinnare där mot Liechtenstein och en lukt så vinner vi då Liechtenstein för 804. Ja. Upp i släk om vi ser och här är vi och det är inte glädjigt att det är lite finnas liv som vi bara kan bruka vinstkjönt och fixa det. Och det som är gott vi är snedigt till det är att det är flera nödgjumann som får möjligheten. Jag får inte lite för att bara också säga att det är ganska inte gå, men ångesten ska man börja. Och jag förständer efter ordning som vinner självande Peter vid 2 mål, Peter Petersen, 2 mål. Och långt efter att trycka minuter så lägger han följare 8. Och till Jan Simon Edmundsson som lägger upp. Och en minut ivetun är 4,5. Det är Atte Petor. Petersen som skorrar. Och Johan Simon Edmundsson är Atte uppläggar kan man säga det. Det är väl så sagt så där kan man. och bara vägen i 7,5 tar är en annan nödvändig med över kunde vi säga. Att en Runarsson i Stinsen. Till 3-0, 18-24 minuter och Brandtur Henriksen. Olsen är med som lägger upp. 4-0, 2 minuter i Vitoina. Och då är det debutanten Arnbjörn Svensson som kanske skorar bästa mål i Dysnon. Och här är det så Andreas Edmundsson som lägger in 4 att han har en debut ur Åkara Höggersjö som kanske världens snöggaste mål i Dysnon. Och så är det att det första köp heter att det är smart mål vi har någon så att det är väl så fint mål men jag också säger det sista och det minner mig akkurat av en annan det finns bara mål i sin stund av samma steg det är sådana Ragnarskårar då har det att det har något svarkare högre helt i rum då har det gått av vattna vid Attarstång heter den 4 och sådana Ragnar nästan alltså nästan AKPL till mål så det har varit men hela tiden det är ja färger. Jag kanske lyckas till att komma 8-3-0, alltså fullkomliga åman och in i pura ofarlig. Men det som kanske ägst är intressant eller avvärst, det är sånt att här kommer ju något nytt anledning in. Är vi färger att sitta ganska en bröjning av förska landslinjen? Att det kommer flera nytt mans in och kört lije. Och hur gör vi det? Alltså, om vi tar från vinster, alltså. Willi Tevelan Kiva, så han hever sitt fasta plåser av Vinstrabatje. Och så är det sånt Taitor, Tess och Sykkerplås, det är Lutzer Ivasam, det är Mattias som hever steg med Taitor bort från vid Skia. Hever spalt äggvilliga väl, men vi får väl en avbändning. Stenter Taitor i Malnån i måte Danmark här i Torskvalde. Ja, så är det han som lyckas som hever hatta plåser här. Men jag också att hatta plåser är mer åpen. Ända ganska hevver, ja, till Mattias just det är ju öliga väl som vikarier
Fyre Gunnar. Nei, ja, fyre Gunnar, nei. Fyre Teit som avløste Gunnar, sier Tammatan, ja. Så her spennende grom. Gunnar Vatnamar til ikke at Ivastøy, at han alinnom til ikke Ivastøy, og så kommer vi så til Hennos. Her var det hoa at Gittli åpenbart det, og vi finner sykkelsnorm fra Venjern, tog han flyter heimattet til Barnasfella i Kjassar, og vi kjenner døme fra klemmet dette i NSOI er flotte nye. At han måtte finne seg annen fel om han skulle være aktuelle til landslig, så det er vel her vi er i Ångsten, ja, og her har vi det sin såles, altså. Nesten av oss hver du spiller, så er det gående også, så halde du skal ut, ikke? Men det er så, ikke jeg som er her, men til noen annen. Og kommer vi så til Barstall, han er veldig ganske sin råttalige, finnes ikke nærkere få om en åtter, men det er veldig ganske avbjørende å ta og Ottmar Virrer ska man säga töker atter, men han fer väl av er en pastor av hopen hon och klär han då nå all släpper han till dem som spela Tuschkolde kan han nästan borde för ordliga finns han runt han och mäknar han då väl ja men kvar så har man ett positivt problem här ja. Och René kör man det eisen en av timen som är absolut trycker och det kan vara om man som man säger oansa kväran nu ja, alltså han kan ta gott just mot dem ända som höger back eller vad det måste vara. Ja. Så han är en av dem som i löten efter Mundic i Kjolskjöver och här. Och så är det så intressant att få ner Andreas Edensson. Spårningen är nu om man leder ända för att spela. Han har kapacitet till det. Och ja, så kan han väl byggt det. Och där distan han hever spalt. Det är gott. Ja. Så spårningen är om man för i halt vi ena ska man säga naturliga ombrytning as man förra inchalia at Lute Center så att Andreas Center efter mun tycker öjla stärsk och i mynten till kanske någon nu att få ja fastblås det är ju ändå sånt ontalda se men till vidare kvart man ja så att det är spännande. Sinti Meira Ivasamt vi. Nästa mann om Adrian som spelar en finande stär i måte Liechtenstein. Hever vi varit öjliga längt bortifrån, kunde vi säga. I hela tiden har vi uttryckna, men nu är han så flott fela och kanske har hittat givet att eka sparska i attepart. Han skårar ju kvart ena som vikskift. Svinna på nian skårar fem vid Hildröd. Och sjövande attepart i landstidsen. Men här är det Meira, men i Huxi att Adrian ska också servera rundan om här Huxi, ja. Och så är Kjallande Malskjuten Petter som är in vid Vajmalon och så rätt är så att Röttnar, ja men Tever mot listan, ja men du ska börja Jongstan, han börjar ju här fint. Här var han i Hoa, klämde via Blua så alldeles smakgammal och ja, man ska häva rundan om här Jongstan i Kossu servera. Och så vet jag inte vad likheten är. Johan Sömen ska vara, och man ska vara att vi spelar vid det ensamma alla barn mot den största linjen och att han är kanske den bästa till det. Alltså han är bäst till att spela vid attepartner mot den största målen. Och Johan Sömen är ju inte även till att kunna spela och kräva sen i isen. Ja. Så Petter han har i Gustavs gjort öjla gåra reklam för sig. Så att han ska vara absolut rundan om man inte bara vän kommer in och för som jag över medel där först i Edlum, men så är eisen att han möjlade vid Petr. Han kan spela mer ut av vantjen och eisen, ja. Så han hever om man som känner att möjlighet för att släppa in. Och Brantor här är så slett överhöver, och att Eva Stoj att han tar han i töker, ja, men så är han inne i Alin och till tantdiskussion på att släcka på oss öjla länk. Och så är det Jan Sojman som fyllde till att nu har han fyllt att fela och slåppna spela, och det är ganska värre vantjen att Jag som nämnde till det att till skiar och till kanske vattenspel tog ävd i samma att men han är framvis en framur fotbollsspelare, ja. Så här är inte så jag när jag kom efter. Men när vi var, jag också här i rymden när vi var mal och i löterna som vi vet som spelare bort från vi skiar och ja, det är så att det är som att sådja, men det går så är flera som har gjort det. La spalto väl och här var lyckas som fingern upp i er vitlet här. Så
finnast men så fattas ikkje her torskvelde tar vi just ner distan mot Danmark og Danmark spalte jo mot Schweiz og Ijar hukte etter distan og ja, i verre parten så der øyla så lite men alles parten tja da mon var ja, jo, i mon til støy sindarlig hukse ja så at det ikke riende dansklig Ujjar, men det kan det ikke offensivt bli av torsdagen. Ja. Men jeg husker jeg før jeg kunne fære inn til andre dessen, og det er en hampelig vogn om at det er rymelig dørselig, da, og jeg halte jeg ikke at det er så vimmer seg Danmark, jeg var lett, ja, det var ikke det, jeg følte jeg synes vel, vi her eisen, det er lett øyelig ytterlig at alle spørsmål kjører Danmark, skriver rymelig lenka til oss, og at det er vel en fire måneder. För åker men och kör alla längs av ord passion ju. Vi tar bara så tror jag men typ ja. Att det slut. Nej, jag tycker på att kanske bättre just lite. Här så det är det vänner det där. Och det är kanske inte så even motiverad för att spela mot det. Alltså lite land som för ju här för en kan heva in rent motivationsmässigt. Jag är väl här 100% och Dwight. Och spela det som om det var en VM-final. Så kan det jag fyllde lite röka längt. Men så är det ju en annan tull. Så vi ser farväl vi så här. Fyran är här. Nu har jag gjort det som heter Jörna Jahera. Det är glutgen Jahera. Och här är han vid mig. Jag vet inte, jag säger allt socialt. God vet om det är socialt. Jag säger det alltid. Men det är inne punkt med F för att lajta. Men det som är intressant är det som man skriver här. Alltså nu tror jag oss normalt sett en joke om alltså senast det hände var i 25 maj och i 55 så en EM under Kappinger this year Svenskar och Tofton och jag tror det så 400 folk var till Disten där förra vinner ju 2-0 3-0 Lorsaka som har in och tälla var om första undan Kappinger säger joke och en förskott och ta var det så Jens Christian Hansen på 6-7 Jens Rasmussen han är sig en MPR och Julian Jansson som spalte och i hape för det mesta som yngre. Det går ser. Alltså det är så mycket av Arne Ginchen så igen att det hade hänt det. Så nog så intressant. Och här är det inte dejliga skriver. Alltså man känner sådana ting här som jag älskar. Så jag hade för att göra bruk av gluggan till här ofta i Hoxie. Och så är det sånt att Anna emot landslister och landskapen är, jag vet inte om det är av hoppåsäkla kvar det är. Jag menar Jensen är kortan lyckas som en sån ädgå och gräslig ut om ja, lätt upp hitjätten om man vad heter det? Det är landslivsstädgen som är ja. Här han skriver I älskar allt som stäckas till landslivsspelar allt som stäcker stressar mig och kvarslar sina nöjer ja. Och här ska jag säga på en av det är inte en så stor Poller som man vill sagt. 36 folk hade vunnit och stämma till Isata. Och Isata så omkade jag efter. Men här är det så, i Eskje, alltså steg, i Eskje, alltså landstidsspel. Här är så bara 4% som halter till. Allt jag var stäcker där stressar mig, här 20% och kvarslutsynet nu är 90%. Och här huxar jag att det som jag känner till är sin åttanlands. Nu finns ju också väl vi i England, ja. Tar som jag säger, som jag har så potvarpan, tar är det svärtig kvar för det är landslivsstädget. Tar är det inte särliga angels, alltså landslig, tar. Det är kört det här som är inte gossera, och det är ju flera li som jag blir hittat efter. Så tar hätat det, och det är ganska syndra tendens, inte att man hätat det landslig för att spela och kunna motivera, ja, men man har testat att man är det dagliga breje, alltså lien i tjocken i landskapen, stillyka som här vid er, med en partner av Arne, och så kom sig stetschen här till vid landslivsfotbollet som man kanske inte tyckte så öjliga väl. Men tölen i förrningen är så rätt och kjolten då var det kanske inte 300 eller 600 näkar som skulle tillfjärvera. Rymna precis. Så tycker vi att det är en stor märlut som inte intresserar sig så öjliga näkar för landslivsfotbollet immun till klubbfotbollet. Och min känsla är en tann att det som kanske inte intresserar sig så öjliga näkar för fotbollet, ja, så man ska säga vanlig folk att det är så här.
jag älskar landslagsstagen här så var det en sån event lucka som borstar ut att det är mycket vad det är runt omkring och runt om like väl runt omkring i färjan Tate så jag som ordet hyggla hitches än någon landslags jag kanske säger hardcore men hardcore fyrarna för det mesta fyrar Tage också landslaget är sin shit men är också jag inte som alls inte andra kvar de möter va om det snur jag har varit där som det står liksom kanske kom hända vin ett lärda liksom kom hända vin så möjliga vinna så kan det kanske bryta i lite center men så där är ja och så är också här I som vi så jag vet inte om att det är läsligt att det är nej vad ska jag hade inte att det så där men här är så Ivan är en sån Estland som var som älskar landslagspausen här och mina gänsar som har skrivit in har vi gång så han tar man där och lyckas läsa ta Ivans värn att det hade Ivan lever för han lever för landslags stationära och jag hade att favoritlig honom jag vet inte om förr i mitten det här rockning vi men Uruguay var hans var helt stora och hade att argumentet John vet att alltså lite land kan ha klara sig så väl av några få miljoner folk som bygger vi här ja. Men Ivan Garata måste inte ge så läs men gud ser avvärst också ja. Och så är det något annat som ägstna var rättligt avvärst. Det var det att nu säger jag att jag var i förrjön i Tjagenton och förrjön vinner kappingen. Det var en öliga jön kapping som tog jag nyast lökar ganska. Alltså förrjön var 8 vid 60, Lettland var 2, ägstna vid 60 och Rumänia som var 60 och så Georgia 0 stegen. Och förrjön, och så är det innan hos reglerna som, ja, sin trådtrant där att färg halt vi men alltså för ändrar över så och måste ju syn någon bulge och så tar jag så vill jag ta lite där upp och få här är måste vi kör det snär som så jazz för Rumänien här är det så bra säkert jag stöter som väl är sen hindes någon öliga farlig hon lägger så färger och åtta och kan man säga högre är sig vankum den går fram i vattlar Edna Dalham och sen hon är uppläggare som nice nu är till och hinundes någon så var det spalt fram och någonting och 2-0 och 5-4 minuter och det här var också intressant tog jag bänt Arne till Malle då är det Edna Dalham alltid vid en hotna spars och han får bänt Malle och domaren dömer han att det här var ut vilket är ströjer allan logik då jag att vintern ligger oman i Malle tja Rumänon och Edna högra band tar hotna sparsen från högre och tar sig han för en ut om berglinna kom in efter vötlen och så han skruva ena för trätt in i mål alltså ta om man ska säga det är det lokus men lukar mycket band att han så är det alltså Lea Kjerpo Djuro som skorrar och Silja Ragnarstedt trier lägger upp till temmålet och vi tror för sjunde minuten tar att så är det Silja Ragnarstedter som lägger upp hon äger distan och tar vär att han har ett hotnadspark ur högre här Edna Dalham och sen går det fyra en nytligt mål vill säga och så minkar hinna om månen och täva tär så att ja och låt oss hålla oss till till damer tui Anna för hade fransmän en såna att haltjemän som inte ordlever haltjemän tar ganska men Jean d'Arc men nu har vi finns en Johanne d'Arc Sørensen hon är han för spelaren som är kommit längst av Ödlund i verkligheten hon spelar en samma vi häcken som ja vi känner väl för ju nog ganska särskilt i Klaxvik hon spelar en semifinal mot PSG här häcken tappar 2-1 och spelar Atlantisten och spelar väl. Så hon är lika som det shit av förska fotboll som himmelen hon akkurat nu tar vi då finns jag vita att det Elias Schibakot är bästa spelare under 21 då att så att det ser rymligt ut det vi då näcka fick nästan som i låt ni också ja. Och det som är så öjliga stort det är snära vara mynt i norrlös någon eller helt ju vara norrlös någon så det var den där kappingen som blåa bilder skipa fyra stolsfällare i Tjaka-Oi. Och här var det Mänkan vid Munnunkon. Och här var den där myntar Johanna är vi. Och hon spelade vid Dranchen där. Och så till Hackre är så en mynta och Johanna och hon blev en... Jag ser inte det äldre i oss. Ja, så att...
Ja, det bare så stort annet som det i handbollen og fotbollen, hva er det til gangsvel, eller hva er det sverre til handrør, eller hva er det, ja. Vi har ikke som man kan skal angstene gjøre utenlands. Vi kunne ikke holde av i handbollen og fotbollen, eller rekvinsene. Vi må passe til ødelen som er føringer, ja. Vi kunne ikke være fordelt å knoppe i klyker, bølger, hva er det. Nei, vi er bare handboll, vi er bare til rekvin, eller vi er bare til sykling, eller hva det måtte være, ja. Eller Christian Johansson Darst. Så att det är fantastiskt då och jag hade också skulle glädjas om Ödlest Ingenjör då vi. Ja, tror det nog gångs också väl och som hade glädjas utan glädje och surt av dem cirkna till och liknande. Så där annars så fälls lätt Bjarsta Lyamenten här. Han är konfirmerad, han är ju inte via landslagsturen här. Var ju en skedriga svit med spel så att sista vänigardisten och skårar. Här där spelar 1-1. Och då gick ju väl tja Mitchell Timner i Ura. Och spårning ner om det pekar rätta vägen tja att han är nu där för på bästa delt norra spela. Och det var ju tja att han fick jag vid. Det är bara 6 vänningar där styr vunnen Richard Richard och Janars. Och allt emot är Lien som där kommer kappas emot i bästa delt i norra. Så det ser gott ut. Och ofta när det första året när man kommer upp då gick det öjliga väl männen mot extra motiverar att den försäljer. Så att vi hoppas han pekar rätta vägen. Och så till vänster så tycker jag där till det att som jag alltid gör något slantje till det att om du minter så det är snuppig från försäljelsen från och jag hade aldrig själv då men jag har inte sagt något än och så länge det gänger så gänger det. Men här är det därför grafen som vi så vanligtvis brukar alltså av portalen under där som Sverige Ekholm och alla vår Haraldsen, socialen, eller in.mf, hva det er, og Olli, Oliver Johansen, og Norrløsen, han hev de største linsene, det har funnet i det. Og mynter som kommer utenlands til, ofte han er Hans Erik, han kan ikke tenke mynter som oftest er en Stottenboksen, og sånne for, da vet jeg, var mynter fra henne. Så, hva er det foran, da? Hva er det? Ja. Så var det til, som vi hade sist sändning då hade vi det här för Eva som kusnägg utlänningar hade varit och det var flest utlänningar kom nu till landet i år ett lakant var det Eva som center och Jakob Åsa var öjliga tjater att för in och finna det och här alltså för kvann utlänning i förskolan förvalt det då är det en förenkring och det är tjandisk då är det bokstavligt, ja. Men alltså det vill säga, hvis det kom fjörde utländningar till förra ett år, ja, så är det väl fjörde förringar som inte får möjlighet. Alltså, det är här vi lite, ja. Men det som så är det att vi kommer till Jakob Gjerre i Balt.mfo, han gör simpelthen det, att han fyr in och hickar efter tog som är färre fram. Och alltså här från 20 till 24, det finns långare att det, ja. År i år, alltså vi börjar från i Nekra, så tar vi tjej för att lägga kommer, och så skulle vi se tjejerna minnas till att vi har en glucka att och sommar, så här kan också hända. Men jag vet inte hur traditionen häver vi om det har varit så öjda Nekvar, men jag vet till dem att TP och AP, och här också kanske att det är om lag 22 cirka, 22, kanske tror jag, inte 23, att det där skiftade hela skiten ut, eller en stor part av utlänningen ut i sommarstagen. Jag vet inte om det är tålen är så öjliga. Eller är det samma blod att det är tålen är hackre. Det är inte ordentliga 100% på att det är helt. Ja. Men vi såg inte kostas en grej av tendens. Jag har gjort en sån skillnad i mittlen. Till 2020. Alltså då kommer vi till utlätt i 11 lummes. Och 11, ja. Och 11 och 2020, då är förutsättningar kvar det mesta här som vi suttar. Men från 2021 till 2024, här färger vi från 2-åldrush, 3-åldrush, 3-åldrush, 24, plus några träd i sommar. Alltså det är en tendens att det är kvinka, att det färger upp efter talen. Och nog så drastiskt också, ja. Emot till, ja, kort gjorda veckor, det skulle kanske inte. Men visst är det inte ett av nere tölnen och så tölnen som att den har glapp i här. Alltså affärd alltså från 4.30 och så i 1.22,
3-3, 3-3, 6-4, og ta fer på mål 2-4, det kan vi være rymlige, sikre på. Og så et annet, om man som man sier, og i atterparten av Taimon, og jeg, så, jeg prøver å si ikke etter, og etter vi vant til at anker akkurat feil, altså, det vil si, hvordan jeg vil spiller era linjen som kommer fra stenen. Ja, vi prøver å gjøre det sånn ivligt her, og vi kunne råkne vi at nødvendigvis ikke 100% sikkert det hele. Så synes jeg, dette er fra Disney som var det, i neste ørneomfer. Nå vester til dømes her, og jeg får nå vester. Og her synes jeg vi helt greit, jeg får ikke lese ganske alle nødvendig opp, men synes jeg helt greit at og jeg får Det är flera som ska spela som komma som ska ur felarna. Att det blir som sist och sitta nog så väster och ta vita vid hotell vi pratar näck om. Och här kommer onkel innan träd, kunde vi räkna vi, men om så det är för en utlänning eller för en föring, det är ju inte rätt att ta emot här. Och här har vi så till extrem bjottrus vi synar där. Här så tjar vi det här, det är kusnöka gröna stryker är det. Så är det bron som kommer att förra och där på Tofton och Ånkrar sen i Arn som finns till 1, 2, 6. Här är 6 mass här, så är det helt nära linnon. Och här tjar vi så efter B8 och Rusher, 1, 2, 3, 4, 5. Helt nära linnon på en tont är främmande. Och på 6 är det KOI. Ja, så på 6 är det här har man ekvar nu annars. Kanske hur man alltid huxar sex och en örn ljusen men det är så synd det brått också. Ja. Här är 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 som inte är kom lika som kommer felan och Karlin och där 1 2 8 8 8. Och så för Luigi och Habbe. Jag kvar är alltså grön stig när jag Habbe blir när jag vet men täffen i det. Alltså jag vet inte, här är Jakob, alltså Skala, alltså det är omkvarn också den här. Ari är inte här inifrån och på Karlsberg, alltså det här tryckar som spelade vid Skala in i här. Och Hablin, jag vet inte hur det grönt inte kommer här till den. Men det här kommer kött för en dag. Och Taj Jesson, det här fema väl att ta som om han är upprunnen i Haber lite. Men han väljer som inte lantjad i Huxia, om vi kan se det här. William Damas, Viljormer är så icke, Hein Hansen är så icke. Och Sampa är så icke. Och vad är inte annars är hinner då så det här är en god helt att ha bli någon. Det är vi tajtet lums det är jag var kanske först allra först att gå och hur länge jag var jag har inte ordet checkat men det är sån små ting som man kan bli samt om det och jag får inte glömma sånt där kvar man väljer att halta. Och så ännu så i skala och så så här är det fyra stryker tror jag ännu så i och fyra stryker tror jag. Skala. Och så hej jag visst inte just det att vi mer alltid för uppställningar är så jag vet att KOI är 20,6R, Wiching är 20,5, UF 6,6, NSOI 26,4 och Skala 4,5, HB 4,2, B8,4,2 och B6 är det 3,9 och Nutsche Väster 3,6. Och i bestämt 2,6. Ja, en riktigt tål som kommer att slånga det. Men jag hade bara ungefär en halvt vid att rätt och kira till det som säger Arne. Vi hade en äckfler utlänningar som var i följande nu, men det visste sig så inte. Men kanske är det tog att många utlänningar bant och punter att glutsen leder att det möjligvärda till det som gör till att det att jag hoppar jag lutsen till och på mig. Men det är att det här vi hackt hon. Är det öjliga gå och häva? Som man brukar det rätt. Nu har vi hakt att säga, det som är helt kanske är en, det är inte helt rätt. Det kan bli rätt, om det kommer 15 och spelar i sommar, ja, så kan det bli rätt, men det är sånt vi tar att göra som är helt då. Det är så att det är rätt okej. Okay. Och så gör det Jakobsson, att han sammanber tölen i följon, vid tölen, ska man säga, och jag har grannar London eller det som vi ofta sammanbråk vid. Ja? Och här är det alltså i Island där 45 likar i 12 fällor. Och i norra 101 likar i 16 fällor. I Sverige 103 likar i 16 fällor. Och i Danmark 146 likar i 12 fällor. Så står det bara Island att det är färre likar per fälla. Och i inlandet
Ja, så finns det nekklar utländska likar per fela. Så att när hata kommer på plats, så blir det öjlande haktöd, men hur så är det en slugg där. Och ja, och andra har så så fyllt till det som vi hade ganska framme. Och så längst sedan i mån till Bjottetrus. Och till så nu är det så stäffest att Thomas Bjottfer in och tofter an. Och jag hade vi snackat nog så mycket om att det här var ganska två, att de helt unga alla var den här. Som ganska inte skulle göra den stora mån i armen, skulle få in och tofter och ångstvägna hältast och ganska få några minuter i benen här av bästa linon och så i nästa bästa linon. Och så battlar han Torsbjörn så slår där till och så kom ankra de större fyllen ett av natten så just det. Och det som jag just nu har säga, som vi där har snackat om och i måndelig så är unga spelarna. Stvarger av Tofton och en vid av vid, som vi tagit fram så just vilket, Aaron. Benjamin sen, han är för en till norra och vid vid eisen är David Reinheim. Ja, man får, jag vet inte, men till Lee Korsen att han eisen är för till han eisen är för till norra och först var Malte på tal och så var det snir Kristiansunds bollklubb som Aaron är för en till, han kanske eisen skulle till. Så jag också är emot till alla bara, emot till ämnarika spelare, här Nekvir, från Ajan i 16 år eller vad det är, ja. Här går det fyra som är öjliga ämnar. Ofta har man pratat Nekvir om alla bara att det är ganska manklar allt det där, men nu ser jag också så vi tar potentialet till att få fler superallabar här. Ja, eller föringar som är superallabar, om du spelar är sånt här, frivtugt, det är ju min. Nå, det blev nog slängt, men gott. Och nu ska jag i konfirmation så att vi får tacka för det och höras att det hösten. Du tar för en närskast till landskapet för gångt och till er och era dagliga brej. Vi tackar för det och ha en super